Tisdag och en liten specialare här i programmet. Vi är ute på fältet och vi ska snacka hälsovård. Varmt välkomna till ett extra nyttigt och lärorikt och hälsovårdsfrämjande börslunch. Här kommer jag med. Ja. Den här. Ja, Gabbe kom av sig. Det sätter tonen kanske för dagens program. Men hur som helst, mycket hälsovård idag igen. Dagens gäster är Filip Wiberg, analytiker på Pareto, och Astrid Samuelsson, förvaltare på Health Invest. Varmt välkomna båda två. Tack så mycket. Oerhört stort intresse för hälsovård just nu. Har förmodligen att göra med att det inte gått så bra, generellt sett. Vad tycker ni om ni tar på stämningen här på konferensen och generellt? Vad tycker du? Vi börjar med dig, Filip. Nej, men jag tycker det är rätt högt intresse. Det är mycket folk och det känns som att det är många intresserade av att titta på den här sektorn också. Så att, jag menar, när det har gått lite sämre så är det också en ganska bra möjlighet att se när man faktiskt ska kliva in igen då. Och vad säger Astrid? Jag kan bara hålla med, men man hör ju sorlet här bakom oss. Väldigt mycket folk här. Väldigt mycket folk. Väldigt roligt. Ska vi ta ett par nyheter, Gabriel? Vi har en del hälsovårdsnyheter att snacka om. En kommer från Sobi som meddelade att man har 2 större produktlanseringar med hemofililäkemedlet Altovoct och Vonjo. Så är jag rätt nu? Ja, och de har dessutom presenterat här nu på morgonen. Var ni där? Absolut, jag var där och modererade. Du var där och modererade? Absolut, ja. Okay. Nej, så det är väl egentligen inga nyheter som kommer från dem. Alltså det är produkter som är på gång, har varit i pipen. Vonjo, om det var det de annonserade så är det redan ute på marknaden. Men annars så är det ju... Vilken var det mer nu? Altovoct. Altovoct, det är den egentligen uppföljaren kan man säga inom hemofili som de har till den gamla bästsäljaren Elocta som håller på att rampa upp just nu. Har lanserat ett antal kvartal och går superstarkt nu. Så de har ju rättigheterna i Europa och lanserat i... ett par av de viktigaste länderna plus några till, men det de pratade om där på själva presentationen var att de har en del av de här riktigt viktiga länderna kvar, bland annat Storbritannien också. Så att det finns mycket kvar att hämta där också. Astrid, Sobi, är det någonting ni tittar på mycket? Absolut, jag har också lyssnat på dem. Det var väl inte heller ingen nyhet så som kom idag, men det blev ju diskussion om Beyfortus som de ofta får frågor på. Det är ju lite osäkert eftersom det kommer en konkurrerande produkt och bara för uppdateras, så det här är ju ett förebyggande läkemedel mot RSV-infektion hos nyfödda barn. Hur oroliga ska vi vara för amerikansk politik när det gäller vaccin ifrån Sobi? Vi har ju Kennedy som inte är någon stor vän av vaccinering. Är det här en riktig risk och är det inprisat redan? Ja, det är en ganska svår fråga och det är väl någonting som jag har funderat på egentligen sedan den nya administrationen blev invald. I och med att det har varit så mycket rykten och det känns som det skrivs väldigt mycket i alla fall och det är kanske en del som är sant. Men det som har... Jag ställde faktiskt den frågan under presentationen där också sen. Vad de ser för risk i just att det skulle tas ur vaccinprogrammet som det faktiskt finns i USA. Men de ser ju i princip att den är 0. För det här RSV diskuterades på förra IKIP-mötet i början på sommaren. Och nu är de indikationerna att det inte ska upp igen under nästa möte nu som kommer senare här under veckan. Så att det känns som om det inte kommer upp där så är det nog ganska låg risk att de helt skulle plocka ur det åtminstone. Vad säger du, Astrid? Är vi för oroliga för den här vaccindebatten i USA? Eller finns det något annat bakomliggande? Finns det något rätt i det de gör? Det var en stor fråga. Men om vi börjar med Sobi så är inte jag så bekymrad. De har ju väldigt solida studier med placeboarm och väldigt tydliga resultat. Och det här är en produkt, jag har ju pratat med barnläkare bara här i Sverige. De är otroligt tacksamma över att den kommer. Och jag gissar att barnläkare i USA är också det. Så jag skulle gissa att användningen kommer att öka. Däremot så händer det väldigt mycket märkligheter vad gäller vaccin. Men då får vi hålla på i 3 kvart. Vi har fått ett par nyheter från Novo också ska vi tillägga. EU-godkännande för Rybelsus, hoppas jag uttalar det rätt. Och dessutom kommer en undersökning som visar på förbättrat välmående. Det är den här Wegovy. Är det här någonting som kommer lyfta den här skadeskjutna frågan? Det här med de psykologiska aspekterna som kom i natt tyckte jag var intressant att läsa om. Men det verkar inte vara någon kursdrivare. Novaxen är upp 1,2%. Men man fantiserar mindre om mat, man mår bättre. Det känns jag tror naturligt. inte att det är inget som ska påverka. Ja. Och Rybelsus, det är inte så stor produkt. Det är inte så stor produkt. Då hoppar vi det tycker jag. Vi har ett par andra intressanta bolag som har just nu, tror jag, precis klara. Så är Camurus klara med sin presentation här på Pareto. Tankar kring Camurus, Astrid? Men jag tycker Camurus är ett bolag som passar
väl in i liksom, när vi tänker kring vår filosofi. I den här lite svåra biotechsektorn så har vi ju liksom tyckt att det är tryggast att investera i bolag som håller på att lansera en produkt, och det är check på den. Det har de gjort sedan ganska många år, den här opioidberoende produkten som nu är ute i både många länder och USA. Men sen har de ju en intressant teknologi också, och det innebär ju att det finns en pipeline att så att säga ösa ur, och det händer en hel del här kommande månader. De växer bra och det finns en pipeline, och de skrev ju ett väldigt stiligt avtal med Eli Lilly baserat på den här teknologin. Så det är mycket att gilla i Camurus, tycker vi. Otroligt intressant med Eli Lilly. Är det något du kan titta på eller? Nej, det är inget jag följer, men jag ser ju också allt som skrivs, och det här avtalet med Eli Lilly tycker jag känns väldigt spännande. Och det är väl svårt att veta vad det ska leda till i alla fall, men det känns ju som att det är i alla fall en validering på att produkterna, liksom själva plattformen är bra och skulle kunna användas på andra sätt också. Och de har ju ett eget projekt inom obesitas, så där kommer det data i Q4. Så det är faktiskt, håll utkik på det. Hur många bolag har egna produkter inom obesitas idag? Det här är faktiskt Novos produkt som de ska försöka göra till en gång i månaden istället för en gång i veckan produkt. Och det kanske inte låter så jätteimponerande, men det är en rätt stor sak att göra det mer sällan. Jätteintressant om du slipper ta sprutor så ofta, antar jag. Alltså man kan jämföra Amgen som är ett ganska stort bolag. De har också ett obesitasprojekt, och nästan det enda investerare fokuserar på är deras obesitasläkemedel, där de själva lyfter fram att det är en gång i månaden. Så att, jätteintressant. Så bara det perspektivet så är det ganska spännande. En annan aktie som går starkt, som presenterar senare i eftermiddag, det är Devyser. Gått väldigt bra på börsen senaste tiden. Vad är det som gör det bolaget? Diagnostik ska vi säga, va? Ja, precis. Det är diagnostikbolag som har genetiska test, kan man säga. Så det är väldigt skalbar modell de har. Det är huvuddelen egentligen att de säljer kit till rutindiagnostiska labb som då genomför de här testerna. Så att det är höga bruttomarginaler och det går ganska snabbt att skala upp produktion och så vidare. Och de har haft en jättestark historia av tillväxt. Så att sedan 2015 så har de haft en CAGR på drygt 30%. Och det är deras finansiella mål också, att växa organiskt med 30%. Men hittills nu så har de inte varit lönsamma. Men det är det som gör det så pass spännande nu då, att de har tagit de första stegen mot det. Och nått liksom ebit break-even i ett par kvartal nu. Och det är det som nu ligger framför dem egentligen. Att de fortsätter växa, få lite skalbarhet på det och sen få skala upp marginalerna. Spännande resa. Eller? Nej, men, och sen finns det ju en extra knorr om de kommer in på transplantationsmarknaden. Då skulle det kunna bli betydligt större. Det är ändå ett rätt litet bolag idag, får man ju säga. Så att, det skulle... Vet du vem som är största ägare? Rutger Arnhult. Och jag tror att hans fru är ordförande, om jag inte blandar bort korten alldeles. Den som vill veta mer om Devyser kan hålla utkik på efn.se. Vi har intervjuat bolagets operativa chef, COO, om jag inte missminner mig. Och den intervjun är på väg ut på sajten. Vi har gjort flera vd-intervjuer med intressanta bolag här i dagarna. Apropå konferenser, du har varit på en annan konferens, Astrid. Det finns andra konferenser. Men det här vår konkurrens. Vad tar med dig? Vad hette konferensen? Du har varit i USA. Vilka intryck vill du dela med dig? USA i New York, det var Kantor som hade en konferens. Och det var lite som här, faktiskt liksom mer mindre och mellanstora bolag än de stora jättarna. Så det gör ju att även om det absolut blir en massa diskussion om allt makro som är i sektorn. Den som vill höra mer fick ju sin dos i fredags. I fredags. Jag säger att ni är ränteförvaltare för att amerikansk 10-åring styr biotech. Så ja, det är. Men nu tänker jag mer politikmakro. Det här med läkemedelspriser, tullar och allt det där. Så att säga. Det och vaccin och så. Det blev det absolut diskussion om. Men när man sen väl träffar bolagen, då är det ju liksom fokus på liksom innovation, allt det de sysslar med, nästa studie, nästa readout. Och väldigt lite diskussion om de här politikfrågorna. Är din känsla av att när du träffar bolagen, precis som du säger, de är mer fokuserade på innovation och allt, att det här mediala uppmärksamheten kring allt som händer i USA
Är det överdrivet eller är det, hos dem pratar inte så mycket om det utan de fokuserar på sitt eller? Alltså de är ju absolut, alltså alla som är involverade har såklart koll på vad som händer så gott man kan vad gäller det här med MFN, alltså Most Favored Nation och läkemedelspriser och tullar och så. Sen är det ju få som har svar just nu och det ska medges att det är ju en hel del osäkerhet kvar, det vet vi ju att. Men det vi hör är ju att de stora läkemedelsbolagen de diskuterar ju med myndigheterna och jag tycker det verkar man anar på dem att de vill komma i mål med någon slags uppgörelse så småningom. En aspekt av den amerikanska diskussionen som det är väldigt mycket uppmärksamhet även här i Sverige det är att man får intrycket av att det är fullständig turbulens på FDA. Filip, du har med några grafer jag tänkte att vi kan titta på. Den första tror jag är antalet anställda på den enheten som bevakar och CDRH. Medical Devices, medicinteknik. Ja, det är huvudsakliga liksom, delen på FDA som har hand om det då. Alltså godkännande ja, exakt. grejer. Det är dit man skickar. Och där ser det ut att bli färre anställda. Ja, alltså man ser ju över tid då, så där på årsbasis då fram till 2025. Och man har sett att det ökat rätt kraftigt sedan pandemin. Och det har ju varit en effekt av att det har varit en massa backlog som har legat. Men då, så att det jag försökte illustrera här är ju egentligen bara den osäkerhet som finns. För det har ju bara kommit en massa nyhetsrapporter egentligen om att de har skalat bort si och så många. Men det är nog egentligen ingen som vet hur många som faktiskt är borta. Men jag menar, den delen på den grafen är väl ungefär det som har rapporterats att det skulle kunna vara borta. Och det är klart, ser man det gentemot utveckling som har varit där så skulle det kunna få en jättepåverkan. Och om man då tittar på konsekvenserna av det här så har du ett par grafer som jag tycker är väldigt intressant. Den ena visar tror jag på antal 510K godkända devices, var det så? Den första? Ja, vi ska se vilken... Medicintekniska produkter som är godkända, så om vi får upp den här. Ja, precis. Det här är inte bara 510K då, utan här ligger alla godkännande egentligen. Så att det är PMA... och det här är kvartalsbasis? Ja, precis. Så att det är PMA-supplement 510K de Novos, vilket kan bli det totala workloaden för ungefär då. Och det kan man ju tracka egentligen kontinuerligt. Så att man ser att det både i Q1 och i Q2 det här året så har antalet godkännande fortsatt öka upp faktiskt. 7% och sen tror jag det var 11%. Och om vi tittar på den sista graf som visar då på andelen, vad ska man säga, förseningar? Ja, eller? Det rapporterar de, för de har ju ett internt mål egentligen på just 510K att de ska hålla sig under 90 FDA-dagar. Så att det här är då hur många som ligger på deras bord, hur många ansökningar som har gått förbi de 90 dagarna kan man säga. Och det kan man säga, det är bara till Q1 25 som ligger då, men det har fortsatt trenda ner egentligen. Så vad är slutsatsen? Det är att FDA har inte blivit, vad ska man säga, sämre eller mer ineffektivt. Tvärtom snarare. Ja, det fortsätter öka och det ser inte ut i datan i alla fall som att det är någon enormt kaos, utan det ser mer ut som business as usual faktiskt. Någon reflektion på det här? Det låter ju hoppingivande. Ja, men det har ju absolut varit rörigt. Vi har ju ett exempel, en hög chef, Vinay Prasad. Han fick ju gå och sen kom han tillbaka efter 2-3 veckor och så att det har ju absolut varit rörigt. Men man ser ju samma på läkemedelssidan att det tickar ändå på och bolagen säger att de fortsätter att prata med FDA ungefär som vanligt. Men jag får nästan slutsats om att det kanske har behövts en effektivisering av FDA. Ja, men det är ju vissa som säger att det har byggts upp lite fett i organisationen. Ja. Om man går in på marknaden då. Jag nämnde att höga räntor har gjort att biotech går sämre för att man antar att det finns mindre riskvilligt kapital där inne. Men generellt, duktiga bolag eller fonder med starka portföljer kan ändå ta in pengar i USA idag, eller hur? Ja, men liksom på det stora hela, så jag tycker det spirar ändå lite optimism. Eller? Ja. Och det vill man ju gärna ha när man jobbar med förvaltning dessutom. Men det har ju... Men det finns ju ett konkret exempel. Ni träffade Avidity när ni var i USA. Just det. Jag tror de tog in $600 miljoner i helgen. Ja, bara för några dagar sedan, för slutet av... Och det här är ett forskningsbolag inom sällsynta muskelsjukdomar, stämmer så? Stämmer. Inga intäkter än, va? Utan de ska fila sin första produkt innan årsskiftet. I Q4 i år, ja. Och de tar in 600 miljoner, det säger ju en hel del. De hade tänkt att ta in 500, men intresset var så stort så att det blev 600. Berätta lite om bolaget, det här låter ju jättespännande. Ja, men de sysslar med RNA-läkemedel. Och det är kanske inte något som man tänker på varje dag. Det är ingen jättestor kategori, det säljs för ungefär
12 miljarder dollar, den typen av läkemedel. Och det är rätt få bolag som sysslar med det. Faktiskt har Sobi ett samarbete med ett amerikanskt bolag där så de ska sälja ett sådant läkemedel i Europa. Men om man sa som bakgrund att de läkemedlen går typiskt sett via levern. De liksom tar sig till levern och har sin effekt där. Men det de här gör är att de lyckas få det här läkemedlet då till musklerna istället. Och då kan de ge sig på helt nya sjukdomar. Och då är vi där på de här neuromuskulära sjukdomarna. Och det finns 600 sådana. Har du någon reflektion på liksom, investeringsviljan i branschen och den aptiten? Ja, men jag har väl bättre koll på Norden snarare än USA. Men det känns väl som att det är väl okej. Men jag har väl ingen superstark kan jag inte säga. Nej. Innan vi lämnar USA helt, vi ska avsluta i Kina tänkte vi. Den amerikanska dollarn blir bara billigare, kostar 9,27 nu på morgonen. Kort reflektion vad det gör med sektorn och med svensk hälsovård. Ja, men vi har väl aldrig tittat på dollarkursen så ofta som i år. Det har ju varit en motvind med besked. Dels har ju sektorn haft det lite tufft och sen så har man då liksom tittar i svenska kronor så blir det ju en rejäl motvind när dollarn blir svagare. Och det blir ju tuffare för svenska bolag som ska sälja i USA så får man ju en motvind där också. Ja, nej men anledningen till att vi ens tittar på FDA och liksom lägger så mycket vikt i det är för att det är en så pass viktig marknad för alla de här bolagen. Ja. Och så att det är klart att dollarkursen spelar roll och det slår ju direkt mot försäljningen. Jag menar det är så tydligt med många att de har tufft i Europa och sen kommer de in i USA och så går det mycket snabbare. Och sen så helt plötsligt så står den marknaden för nästan allt av deras försäljning. Så att... Jätteintressant. Jag vill väldigt gärna prata om Kina. Du nämnde det. Ja. Och varför vill vi prata om det? Det är för att alla andra pratar om Kina just nu inom hälsovårdssektorn. När vi pratar om andra branscher så är Kina ett billigt spel på AI till exempel. Jag vet inte hur värderingar inom hälsovård ser ut i Kina. Men jag har för mig att kinesisk biotech har gått ganska starkt. Ja, i år så har ju biotech-sektorn utanför, om man tittar på amerikanska, den har ju liksom visserligen återhämtat sig sen botten, men inte som den kinesiska som är upp 90-100%. Och varför går kinesisk biotech så bra? Jag vet att många amerikanska bolag i USA generellt är lite oroliga för att det har ju varit ett stort intresse. Alltså det händer mycket i Kina. Sen ska jag säga, om man ska vara så här full disclosure så har inte den sektorn gått så bra tidigare år. Så att vi har en fond där. Men intresset för Kina är stort. Så innovationen har ju bara blomstrat där. De har gjort stora investeringar, det är lite skördetid. Finns jättemycket utbildade människor. En graf vi såg i fredags, det var andelen forskningsstudier som startas runt om i världen. Och där är nu Kina i princip i kapp USA. Ja, Europa ska jag inte prata om, den går ner. Ja. Men en annan bild här, det är också antalet licensavtal. Just det. Som sker inom Kina. Och det har ju också bara stuckit iväg. Nästan 40%. Ja, och vi hör ju stora bolag, de biffar ju upp sina BD-teams i Kina så de blir ju större och större och de ska ha liksom duktigare folk. Jag tror Merck sa att de gjorde 1/4 av deras licensaffärer förra året var i Kina. Är det någonting som europeiska och amerikanska marknaden ska vara oroliga för? Att Kina går så himla starkt inom hälsovård just nu? Nej, men man måste åtminstone liksom förhålla sig till det. Det kan dyka upp konkurrenter i Kina som kan köra ikapp för det går väldigt snabbt att göra kliniska studier i Kina. Du kan liksom göra om och rätta till och göra en ny studie. Så att, har du bokat någon resa till Kina? Nej, det har jag inte gjort. Men det kanske är dags i så fall. Nej, men konferens kanske? Ja, att vi ska hosta den därifrån kanske. Ja, det kanske blir så. Innan vi lämnar ett Six och Paretos hälsovårdskonferens då, någonting i agendan idag som du ser fram emot lite extra eller håller koll på? Nej, men kanske paneldebatten faktiskt. Alltså det är många bolag kvar, de flesta är ju kvar egentligen. Men paneldebatten tycker jag verkar väldigt spännande. Det är ett antal både medtech och biotechbolag där vdarna där kommer diskutera lite olika saker. Men bland annat tullarna och de effekterna i USA som jag fortfarande tycker är väldigt svårt. Och det känns som att de flesta i branschen faktiskt fortfarande tycker att det är en klurig fråga, inklusive bolagen också. Så att höra lite mer hur de ser på allt, det tycker jag ska bli spännande. Astrid, någonting vad står i din kalender att du ska besöka i eftermiddag? Nej, men jag har väl 4-5 möten kvar. Och så att,
Spännande. Astrid Samuelsson, Filip Wiberg, väldigt stort tack för att ni varit med. Stort tack också ni som tittat. Mycket bra program tycker jag, trots att jag kom av med lite grann i början. Imorgon fortsätter vi som vanligt hemma i studion. Tack för oss. Tack. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.